I dagens kalla musikbransch finns inget utrymme för misstag. Jag vet att jag har det i mig. Så måste man alltid vara redo att slåss. Det är krig! Och när det som inte får hända, händer. Även med min röst. Kommer Sofia någonsin se ljuset igen? Mitt liv är över! Hör den rafflande fortsättningen ikväll 20:30 i Musikguiden P3.